Hallå? Tjena! Hallå, kompisar. Det är jag, Mikael Björk. Vi sågs ju alldeles nyss och jag berättade lite berättelser för er. Eh, någon var sann från mitt liv och någon var sann men kanske inte från mitt liv. Jag bad er att sätta på detektivöronen och vara kritiska mot sånt som eh, ni hörde under mina berättelser. Och jag skulle vilja att ni fortsätter med det. Fundera på de här berättelserna som jag berättade. Vad var sant i dem? Vad var falskt? Vad var påhittat? Vad skulle kunna vara sant, men kanske inte var det? Vad lät helt fantastiskt och konstigt, men skulle kanske kunna vara sant? Och vad finns det för tecken på att det är saga eller sanning? Fantasi, påhitt, verklighet. De tecknena kan du kika efter. Det finns en bra eh, artikel kring vad skrönor eller urbana myter är. Ja, om du läser lite i den artikeln så kanske du kan skärpa ditt detektivsinne och bli en ännu bättre källkritiker. Ja, lycka till med allt det där, jag tror att du kommer reda ut det.